jag ska bryta ut och förkorta. Och jag sneglar lite grann här nere på nämnaren där jag har en faktor 5. Och tittar, kan jag faktorisera ut en faktor 5 då ur de här båda termerna. Och 15, det är ju 5 multiplicerat med 3. Och 20, det är 5 multiplicerat med 4. Så det är ju helt klart möjligt. Så då faktoriserar jag ut 5:an här, så får jag 5 parentes. Då blir det 3 stycken a kvar här. Och där blir det minus 4 slutparentes delat med 5. Och då kan jag förenkla de där 5:orna mot varandra. Så kvar blir bara 3 stycken a subtraherat med 4. Och så sen är det då delat med 1. Och det brukar man aldrig skriva. Vi kan väl skriva det i A-uppgiften här, men sen så kommer jag inte att skriva det i de andra 3 om jag kommer till samma situation. 3 stycken A subtraherat med 4. Så där har vi svaret.